Häng med mig på Kvicks 2023. Join me for T-flow yoga in January. Häng med och träna tillsammans med livet i krokarna under 2023. Join me, Kvicks, next year. Häng med mig på mina styrkepass. Muista osallistua kanssani livestream-tunneille tammikuussa. Jag ser fram emot att yoga med er på Kvicks i januari. I hope to see you all coming and checking out my piloxing classes to get that cardio going. Este 2023 espero verte allí, haciendo clases de zumba conmigo. Låt oss starta det nya året med massa härliga, goda vanor och yoga tillsammans.